Tjena allihop och välkomna till mig. Nu så var jag, eller för en stund sedan så var jag på affären. Och jag kom ju på att jag kan göra en liten testgrej igen. Med sockerfria produkter. Inte för att det kanske lönar er så mycket, men jag vet inte. Men det kan ju vara roligt att titta på. Så att jag köpte 2 stycken Läkerol för 20 kronor. Alltså 10 kronor styck. Tyckte jag var skitbra. Sen hittade jag faktiskt 2 Läkerol som jag inte har testat innan. Jag vet inte när de här kom ut. Men innan jag opererade mig. Nu är inte jag så Läkerol. Eller... Jag ska inte säga att Läkerol är gott ibland. Det är inte så att jag springer och köper det som godis direkt. Men jag har en kompis. Inte hon som gjorde snusvideon. Utan en annan kompis som äter Läkerol som godis. Typ. Men det här är i alla fall Läkerol som är sockerfria. Jag vet inte om alla Läkerol är sockerfria. Men här har vi salt karamell. Se om vi kan göra sådär. Det hjälpte ju ingenting. Sådär. Alltså jag vill försöka få bort ljuset i det. Och sen så hittar jag en annan sort som jag inte har testat. Jordgubbar och lime. Så tänkte vi testa, eller jag testar jordgubb och lime. Får se hur det smakar. Det tar lite ett tag innan det smälter i munnen, tycker jag. Alltså den här var faktiskt riktigt god. Den smakar jordgubbar. Sen så har den en liten touch av lime, känner jag. Men nu så testar vi en annan. Vi testar saltkaramell. Nu har inte jag heller testat någon gång innan. Den här var riktigt god. Ja. Den här smakar verkligen salta. Alltså typ saltkola. Nej, inte kola heller. Men... det är svårt att beskriva hur den smakar. Men jag skulle i alla fall rekommendera de här till er. Har ni någonting sockerfritt som ni skulle vilja att jag testar, så får ni jättegärna skicka det till mig. Om ni vill. Det är såklart frivilligt. Men det kan vara en läcker ålas. Det kan egentligen vara vad som helst. Jag lämnar min mailadress så kan ni... lämna en kommentar här under. Så kan ni mejla mig om ni vill skicka mig någonting. Så får ni adressen på den vägen. Men ha en riktigt fin onsdag. Så ses vi senare i en video. Ha det bra. Hej då.